Ja, jag heter Jonas alltså, ifrån Lund. Jag växte upp tillsammans med min mamma som var ensamstående med mig. Och sen hade hon ett skitjobb. Så ofta när jag var liten så trodde jag att vi hade en avlägsen, schysst, svithet släkting som hette Sus. Den senaste månaden har jag träffat två stycken högstadiekompisar som jag umgicks med. Så alldeles mycket med på högstadiet. Jag har inte sett dem på så här 15 år. Vid olika tillfällen träffade jag dem på stan så här, och båda sa samma sak när jag träffade dem. Så här, hej Jonas! Wow, lever du? Fan menar du det? Stött. Det var ganska normalt på högstadiet. Så jag experimenterar lite med droger, fast det har väl ingen dött av. Jag har ADHD, jag var jävligt dampig. Impulsiv, det måste ha varit det. Men det var min bästa kompis också, Joha. Han var värre än mig. Jag tror Joha är den enda som har dött. Där de står så här på dödsförklaringen. Dödsorsak ADHD. Det fan, jag saknar Joha. På rasterna när vi hängde så brukade vi så här, tävla om vem som kunde hänga längst i brandstegen. Så här, till slut blev han lite extrem. Johan sa, titta Jonas, jag kan hänga med en arm nu Jonas, titta. Nej, det kunde han inte. Han, jag älskar det. Han lärde mig så mycket. Han lärde mig till exempel hur man hoglar med en tomat. Man tar en tomat och tuggar bort kärnorna så och suger bort kärnorna och tuggar bort botten. Så blir de så här lite blöt flärp kvar. Perfekt. Kort därefter så förlorade min oskuld i en bok med saltgurka. Johan, min kusin. Jag brukade alltid leka hos min kusin när vi var små. Min kusin hade ett stort hus och han hade en massa syskon överallt. Och föräldrarna var aldrig hemma. Det var en massa småsyskon. Det var som en öppen fritidsgård. Alla hans småsyskon brukade cykla runt i kvarteret nakna och skrika utan anledning. Så skitiga fötter och grus i snoret. Det var inte konstigt att Ted-Arne, 85 bast, deras granne, vägrade att flytta till ålderdomshemmet. Det var en sån familj, min kusins familj, de hade råd med hund, så de köpte ett marsvin och döpte den till hund. Och alla vi unga behandlade som en hund. Sköt till den matresten. Stuvade makaroner och köttbullar. De körde hela kitet, de satte där varning för hunden i klistermärket på 740. Och sen la de en liten låda och la en filt och spredde ut sågspån. Så vi följde marsvinet med där när de åkte och storhandlade på livet. Jag tog tåget upp från Lund och då blev jag påminn om vad jag ogillar mest i hela världen. Typ. Och det är så här folk som ska vara så här kontrollerande. De måste kontrollera sin omgivning hela tiden för att lösa kognitiv dissonans i huvudet. Jag satt bredvid en sån förälder, hon hade en dotter. Dottern var typ 7 år. Så här vanlig dotter, väldigt livlig, sprallade lite så här med benen. Och hon bara, nu checkar du till! Hela resan så här. Med en handsvävning så var släckt hon dotterns energi så nej! Så tog tag i armen. Nej! Och å andra sidan, jag har inga barn så jag vet inte hur man uppfostrar dem. Men jag har skaffat en hund. Och då har det öppnat sig en helt ny värld av hunden. När man tar promenader så har jag börjat studera fåglar. Eftersom jag börjar tänka duvor. Hur kan de ha överlevt evolutionens hårda grindande? Det är rätt vad de är så bara flyger de så rakt upp i en träkrona och bryter vingen. Från ingen anledning. När jag går med hunden så här. Skitsamma, jag brukar gå, då hunden brukar gå, brukar jag gå förbi ett så här pundarhus. Ett så här grått hus, dålig fasad, två porter, två våningar, fem stulna cyklar utanför. Persiennerna ner till halvt neddragna. Det står någon pelargonia där som inte har blivit vattnat på 20 år. Han bara rör på den så. Längst ner till höger så är det två fönster. Svarta, alltid öppna. Svarta fönster ser ut som två svarta tomma ögon som har stirrat på honom. Jag brukar sås titta på honom och tänka, vad fan döljer sådär inne. Det är ett tjackpundarpar som bor där. Jag brukar höra dem såhär, vad fan har hon på mig nu? Vad är flämmen har jag? Han tyckte om mig lika mycket som ni gör med kaninen. Han har ju haft en jävla man. Jag bodde i ett sånt hus när jag var liten. Jag vet inte exakt vad det är. Jag brukar gå utanför med hunden och ibland brukar han komma ut för att ha en chef.
Lucy heter chefen. Det är så dålig tajming, för jag brukar ofta träffa honom när han är på väg ut. Och då brukar han, hej Lucy, kan du hämta på den lilla hunden där? Och brukar han gå fram så här, jag bara, han är rabis, han vet inte. Ett bett så kommer min hund att spila sönder som pelargonien där i fönstret. Han bara, hej, det luktar inte av hunden där. Ja, Lucy, nej, du har inte. Så hör man, vad fan gavlar du, varför pratar ni om där inne? Så bara, hon fixar en lärde till tellen. Och då tar jag min chans på stigolat. Vad ska man göra? Det var allt för mig i alla fall. Tack. Tack.